Välkomna till en ny video på kanalen. Vi ska köra 18 hål. Fast det är ingen riktig bana riktigt. Hål 1 till 3 är kort. Hål 4 till 6 därifrån kort. Hål 7 till 9 därifrån kort. Innan dagens video så vill jag som vanligt påminna er om Heatland Disc Golf, där du kan använda min rabattkod Maltes Disc Golf 10 för att få 10% rabatt. Håll 1 till 3. Minus 1. Minus 2. Minus 3. Abbe, håll 4. Minus 5. Minus 6. Hål 7 till 9 måste vara straddle. Minus 7. Oh, precis, minus 8. Och minus 9. Perfect round på första 9. Ja, vi börjar på back 9. 5 meter den. Back 9. Ja, 4. Nej. Abbe. Fokus, ja. Minus 14. Minus 15. Ledning. Shoutout till Abbe på kanalen. För vinst nu med 3 rad. Minus 15. Med straddle. Minus 16 och hål 18. Han sätter den. Minus 17. Nästa perfect round. Min tur. Och så för vinsten nu då. Ja då. Minus 18, perfect round. Grattis Abbe. Tack så mycket. Ja, då hoppas vi tycker om den här snabba lilla korta videon. Även om det kanske inte var det bästa contenten som finns på kanalen. Så hoppas vi att ni lämnar en fet like, tumme upp och gillar. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra.